is those moving forward as if nothing else is obviously, we go through 5, 6 miles of races. We rocks, there's all kinds of things. One thing I always say is upp med huvudet klockan 2. Jaha du. Jag har sett dem på bilden. Ska vi gå sådana upp och ner en dag? Vi får nog ingen ljus. Han är ute och röker va? Ja, så är ut och röker. Det har vi där nere. Det är toaletter där nere också. Ska vi gå dit då? Ska du vänta på Sara? Ja, men kommer ni hit oss? Ja. Vi möts här Dynaman. Hon har ju pinka innan så hon är nog inte hörlig. Är du då? Ja, jag är lugn. Ja. Vi måste den här då. Här då, oh, yes. I'd always, yeah, I'd